Vi har under lång tid hävdat att den 18 december, det är dagen då det kommer att hända. Och så är det. Under gårdagen så gick den amerikanska chefen för underrättelsetjänsten, alltså DNI, Director of National Intelligence John Ratcliffe ut och sa att det fanns utländsk valpåverkan i det amerikanska presidentvalet. Det är alltså fredagen den 18 december idag och nu då är det dags för fredagsmyset. Ja, det här kommer naturligtvis få oerhörda återverkningar. Initialt så talar de om för Donald Trump att han kan sätta igång med sina exekutiva åtgärder och eh, göra det öppet. Det kommer ta sig en rad olika uttryck och eh, det är naturligtvis så att de här uttrycken är av utredande karaktär och eh, av den karaktären att det går ut på att vidmakthålla den amerikanska konstitution som republiken vilar på. Det i sin tur är någonting som inte alls gynnar den djupa statens intressen. Ja, och först som sist så tar vi då att tack för allt ni gör. Ni är som sagt det är världens bästa internetpublik och det vill inte säga så lite det. Ni ser ju de här sagorna med hur investorbolagen har, så att säga, agerat över de senaste hundra åren. Det ser ni på ett annat sätt än vad resten av jordens befolkning gör. Det här innebär ju då naturligtvis en massa konsekvenser för svenskt vidkommande. När du, nu det här börjar adresseras mer öppet och ja, för er som har sett och förstått det här så är det ju faktiskt precis som jag har sagt här hela tiden att det är ju själva fan att vi inte har kommit på det här i en större omfattning tidigare. Det kan man ju tycka, men som sagt ett stort tack till allt ni gör, det vill säga att ni följer med på Youtube-kanaler, ber vänner prenumerera på kanalen och så vidare. Att ni delar, att ni följer Facebook-sidor, att ni stöder oss med bidrag på Swish och bidra och gå på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är jätteviktigt nu, för det är genom att individen upp eller utvecklas som samhället kan utvecklas. Det är hela grejen. Här hemma blir det då extra pinsamt. Det går naturligtvis ännu mer upp i skrämmande falsett. Det är pinsamt värre att se. Wolfgang Hansson är ju en gammal käpphäst i de här sammanhangen. Och ja, Han har för en skull en poäng. och eh, Han säger att Donald Trump kommer inte närvarande när Joe Bidens svärs in och han kommer aldrig att erkänna sig besegrad. Jo, det kommer han säkert att göra i den mån det går att bevisa att han har vunnit på ett ärligt och riktigt sätt. Och man har så att säga vädrat ur all den här korruptionen och det här är ju mycket, mycket märkligt. Om nu Don Wolfgang Hansson tycker att det här är ett sånt problem med vad Donald Trump gör och inte gör nu och varför han är så snar med att tycka att han måste ju erkänna. Och samtidigt säger han att han måste faktiskt eh, Ena landet och då säger han så här, avslutningen på artikeln han skrivit den lyder så här, alltså hur många de blir och hur länge det och Trump håller ut avgör i vilken utsträckning Joe Biden har en chans att göra det han påstår att han vill. Ena landet. Ja, om nu en halva den bef amerikanska befolkningen lever i uppfattningen om att det har förevarit för valfusk, alltså det gått valfusk. Då vore väl ett klarläggande av den saken, det som vore mest önskvärt. Det här misstroendet, det botas ju inte genom att säga att nu ska ni lyda och acceptera. Det saknas inte exakt incitament för att tro annorlunda. Och Eftersom det här är en ganska väl utbredd uppfattning, så vore det väl kanske rimligt då att tro eller tycka i vart fall att om Joe Biden ville liksom ena landet, ja då borde han väl så säga lägga sig vinn om också att se till att klarlägga alla de här förhållandena med dominionapparater, smart Smartmatic och så vidare. Det vore väl kanske det lite mer rimliga än att göra som man gör just nu. Att Kamala Harris inte har sagt upp sin senatorsposition fast hon nu är klar vicepresident. Det är ju ingenting heller som styrker någonting i det här, faktiskt. Det måste man ju konstatera. Och när man går djupare in på de här sakerna som vi kommer göra strax då, så det blir inte, man får inte mindre intryck av att det faktiskt har förevarit valfusk. Och när John Ratcliffe säger att det har varit utländska interferenser, det är alltså chefen för alla amerikanska underrättelsetjänster som säger det. Och som dessutom säger att det här har försegått i en långt mycket större eller omfattning än vad man har föreställt sig och därför måste man utreda det här vidare. Ja, men då är det väl så. Antar jag. Eller kan vi anta till och med. Och då måste man göra det. Det blir ju inget mer förtroende för att det här har gått rätt till när chefen för alla underrättelsetjänster, han vet väl vad han pratar om åtminstone. Han har de största utredningsresurserna på hela jordklotet för den här typen av hantering. Och det ska man väl kanske tänka lite på. Nej, Donald Trump kommer aldrig att känna sig besegrad med mindre än att det är på riktiga grunder. Det här är inte riktiga grunder. Det är bara att se och det här tar sig mer, allt mer löjeväckande uttryck hela tiden och det vi ser det återkommande. Vi vet att den djupa staten är en global entitet. Den finns i princip överallt på jorden. Särskilt i de länder där man så att säga har en telekominfrastruktur och en kraftförsörjning som kontrolleras av enskilda vinstmaximeringsintressen som ofta har samma beteckningar. som alltså heter Ericsson och ABB. Och det är närmast otroligt korkat av alla diktatorer som har funnits genom eller under förra århundradet som aldrig har kommit på att plocka av de här företagen. De resurserna eller den makten. Det är närmast tjänstefel skulle man kunna tänka sig. Och vill man vara diktator, ja då är det väl jättemärkligt alltså. Eller så är det så att de här bolagen är inblandade i det här. De är så att säga en rätt så bärande del i den djupa staten. Och det här tror jag vi har tjatat om rätt många gånger. Och den djupa staten i Kina är naturligtvis gammal och fin. Har hållit på sända de kompaniernas dagar hela tiden. Det krävs ju härskning och söndring för att kunna hålla kontroll på så stora människomassor. Det här är väl sofistikerat helt enkelt och i Kina så har man nu som sagt läckt en lista på operatörer som kommer från det kinesiska kommunistiska partiet. Det här Kinesiska Kommunistiska Partiet, är lika infiltrerat som vilka politiska partier som helst, naturligtvis. Ja, men det är väl inte så att alla inom det Kinesiska, kompa, eller kinesiska Kommunistiska Partiet har varit lika förtjusta över att den här listan kommer? Det är det ju inte. Och att Xi Jinping står med på listan, det tar vi helt för givet. Men det kan i alla fall inte ligga i djupa statens intresse med publiceringen av sådana här listor och som vi sagt tidigare, det finns inga underrättelsetjänster och gangsterorganisationer som håller sig med personalliggare. Och som dessutom innehåller tjänstgöringsplatser och sådana här grejer och bolag som är infiltrerade. Nej, det gör inte det. Alltså man kan tro det som svensk, därför att de säger ju det. Men alla andra som tänker efter kommer förstå att nej, så kan det nog inte alls vara faktiskt. Det är bara så. Det kan man vara på ett av två sätt här nu. Och det är helt givet. Kina har en annan grej i det här. De skickar upp en 6G-testsatellit. Och någonstans så kan man väl tänka sig så här att, att militarisera 5G för spionverksamhet. Nu lämnar vi de här ja, bioorganiska effekterna åt sidan i det här, precis som vi lämnar Coronavirusets virologiska effekter åt sidan det här, det är liksom inte huvudsaken det här i de, i de här sammanhangen. Alltså, utan det är alltså kontrollen som är huvudsaken, makten. Det handlar liksom inte om hälsa i det här. Alltså, utan det, den, här den här strukturen den bryr sig liksom inte om, om det är 60 miljoner döda i ett världskrig. Det är sånt som händer helt enkelt för att man ska kunna vinna på det. Så det är liksom inte, och det är inte det på depopulationshistorier heller alltså. Och de här yvigheterna är naturligtvis sådana som den djupa staten tycker är jätteroligt när vi håller på med i de här kretsarna som försöker bedriva upplysning om verkligheten. De gillar, gillar mycket att vi håller på med frimurare, religioner och så vidare och så vidare. Men de här korten måste människor börja se över nu helt enkelt. Det här maktspelet det kan existera utan de här religionerna. Och så vidare. Men det kan inte existera utan människor. Det går inte. Människor kan leva utan religioner. Men religioner finns inte utan människor. Det är bara så. Och eh, Ja, man får väl hoppas att det här inte blir allt alltför livat nu. Det är väl ganska så stor risk att det tar fart ordentligt och då menar jag naturligtvis oroligheter och det här osäkerhetsmomentet som finns. Människor är ju inte jättebenägna att så att säga släppa sina känslogrunder och värderingar så särskilt snabbt. Och det kommer bli många tomma rum inuti människor nu. Som de måste bearbeta. Och det kommer inte bli så roligt helt enkelt. Men naturligtvis för många som har kommit en bit på vägen så är det naturligtvis en riktig lättnad att se att utvecklingen faktiskt går exakt på det sätt som vi har sagt att den skulle komma att göra i det här. Det finns ingenting att vara rädd för. Det är vår rädsla som är den djupa statens föda, alltså bränsle. Det är vad de lever på, att hålla oss i skräck, att hålla oss irrationella, känslostyrda. Att inte göra relevanta bedömningar i förhållande till verkligheten. Att springa i de här kulissränderna och tro att om vi bara fångar solkatten så blir allt jättebra. Nej, det finns inga enhörningar som springer runt och vaktar skattkistor vid regnbågens slut. Vår lycka finns inom oss och det måste vi förstå. Blir man inte lycklig här och nu så blir man aldrig lycklig. Man kan börja så och fundera på vad det egentligen innebär. Svenskar är kanske inte det folk på jorden som är mest kultiverade i den utvecklingsriktningen. Samtidigt är det naturligtvis så att eftersom vi inte är det så finns det ett antal som också är det. Som så att säga tycker att det här är något mystiskt med det här systemet egentligen. Det har jag alltid tyckt. Det kan inte rikt vara riktigt riktigt där och sen har ju många naturligtvis tyckt då, ja som är undertecknad här då, han tyckte ju en gång i tiden att ja, så länge de låter mig vara liksom så låter jag dem vara. Men till slut kommer vi för nära varandra. Då var vi osams helt enkelt. Vi var för nära varandra för länge och då skar det sig. Och sen har vi haft det som vi har haft det i vår interna relation sen dess skulle man kunna säga. Och det har naturligtvis tagit sig en rad olika uttryck. Men svenskar som sådana är oftast inte jättebenägna att kliva ur sin komfortzon. Och eh, den här giriga komfortzonen den sätter naturligtvis sina spår och odlar man det här ordentligt socialpsykologiskt under lång tid, ett århundrade eller så här. då får man fram en, ett gäng rätt tvivelaktiga personer och produkter i det här. Med viss naturlighet så blir det ju så. Och nu ska vi ha, eller ska USA då, vi ska inte säga att de ska, men man flaggar för att det blir så då och det, det här är ju liksom bortom patetiskt eller om man kallar, de ska ha en ny energiminister och fy fan tänker alla så här, bara det liksom Energiminister? det är någonting otrevligt skit alltså. Ja, och alla tänker på Maud Olofsson då naturligtvis. När affären och allt det här och hur Maud Olofsson såg till att det här gjordes en liten förlust då, på 90 miljarder spänn eller så där. Och de här bolagen i Holland då som det här, blev ju stora bidragsgivare sen till Clinton Foundation. Och det bar sig ju faktiskt inte bättre att Maud fick en plats i en av de, ett av de här organen inom Hillary Clinton Foundation. Ovanpå det dessutom. Det var ju naturligtvis rena tillfälligheter. Men nu bär det sig inte bättre än att Mauds man har en släkting som ska bli energiminister i USA. Man tror fan inte att det är sant alltså. Och det här kommer ju alltså i samma veva som det då kommer fram att House of Sweden, eller Swedish House Mafia kan vi väl säga då, håller på med, eller har hållit på med Biden-familjen i de här affärerna. Och det här har ju alltså till och med varit på Fox News nu. nu. Och eh, den svenska staten är ju den svenska djupa staten för här finns ingen annan stat. Här har vi Stockholms byråkrati, helt enkelt. Och det har vi haft sedan Axel Oxenstiernas dagar. Och det är inte nödvändigtvis någonting man ska stoltsera med i det här. Och eh, ja, vi, det, kommer väl inte, eller det kommer inte att gå så långt att eh, den administrationen kommer tillträda, det finns inga möjligheter. John Ratcliffe och underrättelsetjänsterna har naturligtvis en massa information som de håller på sammanställer. Och eh, det här har spelats ut på det sätt som det har gjorts därför att man måste visa att även systemet med valen har varit rakt igenom korrumperat. Och som man skrev i Svenska Dagbladet häromdagen så skrev man ju så att nu har det gått så långt med alla de här konspirationsteorierna och allt det här tokerierna som fjolrehattarna håller på med att nu tror man inte ens på valresultat. Nej, det gör man inte. Och varför gör man inte det helt plötsligt? Det är för att man är som en grinig liten unge som inte får som man vill alltså. Men om man försöker föra fram argument då i sak, inte det här konstigt, är inte det här konstigt. Hur kan det här komma sig att stämma med någonting överhuvudtaget? Ja, då är det ju vad det är. Det ska man inte göra, utan man ska lyda här. Det är att vara svensk. Inte ifrågasätta, ha överhetsskräcken. Och vi återkommer till vad Axel Oxenstierna sa på 1600-talet, alltså. I Norrland hava vi ett Indien, om vi förstår att det är rätt utnyttja rätt. Men det skrev det på slut, men det skulle ju vara dem. Men det hade blivit för uppenbart. Så det blev det. Det blev Norrland som geografisk yta betraktat. Men det var ju aldrig någon risk för att pinnar och sten skulle krossa några ben själva utan människoänder. Det fanns ju inte på en karta ens. Inte ens då. Faktiskt. Och ja, det är väl ungefär där det börjar det här moderna idag. Och eh, det är väl ingenting att tro att eh, det så att säga kommer gå så lätt att få ur den inställningen, den här överhetsskräcken. Det kommer inte gå så lätt. Kommer det någon med mössa med skärm på, lackskärm och eh, ja, då är det som det är. Då lyder folk bara. De är jätterädda för överheten. Och det är väl kanske lite grann av det som är lite dilemmat i det här att just betrakta de instanser som ändå på något vis ska verka för det allmännas bästa som en överhet. Inte liksom som någonting man samverkar med för att det vill egentligen det som är bäst för alla. Och, och det kan man väl någonstans i det där dra i sin förlängning och säga så här Ja, det är ju klart att om alla tänker på att de ska gynna sig själva mest, då, då blir det ju som det blir. Liksom. Så man kan säga att överhetsskräcken, den sitter i att man har någonting att dölja egentligen på det viset. I sin moraliska mening, eller ur sitt moraliska perspektiv. Det är lite av dilemmat. Finns det överhetsskräck, då finns det girighet. Det är bara så. Och eh, det finns inga som skriker så högt på, på, på ja, trovärdigheten i lagar och förordningar som de som har mest att dölja. Följaktligen är det precis samma resonemang. Man ska bli ytterligt misstänksam mot sådana, faktiskt. De har alltid någonting att vinna på det själva när de håller på på det viset. Och, eh, tragiskt nog för dem så ser de inte det. Att det är den signalen de skickar ut. Och just det här är väl kanske det som svenskens stora akilleshäl, kan vi kalla det för. Att eh, man förmår inte att läsa signalvärdet i den signal som folk egentligen skickar ut. Varför säger någon någonting? På vilka grunder? Med vilket syfte? Där är det jätteklent. Och den som förstår att göra det, han kan naturligtvis sitta och läsa folk i all oändlighet här för det är ju, och, och konstatera att det här är ju inte så särskilt trevligt. Och, och, ja, Här vill man kanske inte vända ryggen mot någon en mörk natt med. Så. Och, eh, det är där vi står som befolkning. Jag gick med i socialdemokratin en gång i tiden för jag tänkte att jag skulle välta banksystemet. Det var, gick inte så lätt kan man säga. Det gick svårare än vad jag trodde i alla fall. Det visade sig vara något lite obetydligt bara, mer korrumperat inuti än vad jag trodde. Så och det, det gick så där helt enkelt då. Och eh, jag trodde inte att det var så illa befolkningsmässigt då. Jag tänkte att det var mer hedligt. det var det inte alls. Och då kom jag ändå från Stockholms nattklubbsvärld och där var det inte sådär överdrivet moraliskt i alla lägen, det kan man inte påstå. Men man kan konstatera att man alltid har någonting att lära. Och ja, en del kan bli hur billiga som helst. Så är det bara. Och då menar jag inom den här vanliga tillvaron i samhället. Det är för bedrövligt, helt enkelt. Vi har mycket att ta tag i, i det som kommer och det blir inte så där supermycket mindre efterhand som omvärlden börjar vädra ur sina arkiv. Och det här är en lång historia och ja USA fortsätter, med, fortsätter nu med nya åtal i Lockerbie-härvan. Det här är en gammal härva som har sin grund i Växjö, som började med en gymnasieutbildning som visade sig innehålla militära delar och inte vilka militära delar som helst utan LV-robotar. Alltså, luftvärnsrobot alltså och radarutbildning för de här människorna som kom från Libyen. Det man gjorde då egentligen var att man skulle då etablera någon form av utbildningscenter för vad som senare skulle användas som terrorism. För Terrorismen kom ju på 70-talet där men det liksom var ju svårt att få någon sån här riktig spridning på det här med någon trovärdighet. Det måste ju upp en liten skala för att det ska bli något helt enkelt. Och eh, Det där gick in aldrig så där bra trots den här Lockerby-historien där. och med Bernt Carlson som var då statssekreterare och, vad heter det, eller vad säger, politisk sekreterare och dessutom FNs vice generalsekreterare. Det är ju lite anmärkningsvärt att inte så många känner till det skulle man kunna tänka sig. Men i alla fall den här Lockerbykärran som kraschade över Skottland, den, den har ju en rad olika problemställningar. Det är ju liksom ingen som, Ble, har blivit åtalad riktigt före och det har ju liksom he, hela tiden hängt i luften och det här sitter ju ihop i en, ja, ett antal sekvenser då av stora förlopp. Och de här historierna i Lockerbie är ju faktiskt, den är ju ganska lätt att plocka ner direkt alltså. Man kan säga så här att om vi nu tänker oss då att vi ska spränga den här kärran då och det är Ja, terrorister som gör det här, men de terroristerna vill kanske inte åka fast. då. Och Om den här ska flyga då, alltså Skottland och ut över Atlanten sådär, så är kanske inte det mest tillrådliga att spränga den här över land. Då. För då kanske bättre att ha vrakdelarna spridda över Atlanten på ett par tusen meters djup. Det verkar långt mer effektivt om man vill under, eller ska säga, ha en svår, skapa svårighet för brottsplatsundersökningen, det kan man säga. Och, nej, men det glömde de här, då, de här lirarna då. Och det gör ju att man osökt kommer att tänka på att, ja då verkar det ju närmast vara någon form av räckviddshistoria då i så fall, fall man skjuter, eller fall den sprängs över land i alla fall. Då. Och då kommer man lätt in på den här frågan om inte det är nedskjuten med någon form av luftvärnssystem. Helt enkelt. Då, och då kommer man ju då kanske in då på den här frågan om inte Libyen var inblandat i det För Libyen fick ju nämligen skulden ändå för det här. Och det här var inte kanske... ja, no. Marmar Gaddafi, han var kanske inte sådär våldsamt road av att det här skulle bli ett terroristcentrum. Han gav sig då 2010 på att... ha ja, rätt så starka utfall mot Schweiz faktiskt. Som han hävdar inte var ett land, utan det var en gangsterliga helt enkelt då. Och som av en händelse så var då Sverige en rätt så engagerad nation, eller ett land, när det kom till det här, den här historien med att mörda Gaddafi. Det kan ju ingen förneka idag. Av någon anledning så skulle vi så att säga fylla en stridsledningsfunktion och peka ut mål i det här sammanhanget. Det kan man fundera lite på hur det där egentligen kommer sig. Så, och sen går det här vidare fram då. Vi kommer tillbaka lite till det. Men det här är ingen liten detalj och dessutom så var det så med den här Bernt Karlsson, FNs vice generalsekreterare, att han innan han kliver på planet säger till en journalist då att jag är en av två personer som känner till vilka intressen och personer som mördade Olof Palme. Kan man ju ta med sig i den delen då. Det här i sin tur har naturligtvis en hel del bäring på, på forsaffärer och det har bäring på Indien och så vidare och så vidare. Det har en bäring på en hel massa saker. Det är aldrig bara ett syfte, det är alltid ett antal. Liksom. Och eh, vi tror väl kanske att Många länder har faktiskt ganska god bild av hur det här ser ut. Därför, vi har gjort en sekvens på, eller jag har gjort en sekvens på min Facebook, eller en, jag har gjort ett antal sekvenser, sekvenser efter varandra. På min Facebook-sida har jag skrivit upp då, ja, det börjar då med Telub-affären då och det här finns ju då olika ko, det finns förhör också på det här så det är bara att lägga ihop de här sakerna, det är inte skitsvårt på det sättet. Alltså det, ja, mönstret finns där, punkt slut. Så enkelt det är det. Sen ända fram då till ja, 9-11, krigen mot terrorismen och så vidare där. Som har varit. Det är en lång räcka. Och den räckan i och för sig, den säger ju då att de har inte, så långsiktigt har de ju hela tiden haft koll på att det här skulle haverera, det har de ju haft sen. Ja, sen de kom på det här systemet helt enkelt. Och det var ju ja, det, har vi det på 1345 första gången, så det lär de att veta ja, sen sumerisk tid eller vad man så kallar det för. Men det som är nu då, det är ju att man har, i de här sekvenserna har man hela tiden ägnat sig åt ganska, så att säga, globalt vidlyftiga opinionsbildningsoperationer. Så kan man säga, för det handlar om opinionen. Har man en med så kan man göra vad man vill. Har man den inte med så kan man inte göra någonting helt enkelt. Och eh, Det går inte att ta för stora steg. Det är när USA åtalar så att säga, åtta kinesiska agenter för att eh, jaga spioner. Ja... Då är det väl kanske lite svårt att säga vem som gör vad egentligen. Men det man kan utgå ifrån det är att Kina och Kinas statsledning är fullt medvetna om den djupa statens existens. Och naturligtvis är det ju inte osannolikt att den djupa staten är otroligt stark i Kina och kanske till och med starkare än någon annanstans än förutom i Sverige. Det där ska man alltså tänka på i de här tiderna då skräckborren. Och, och så vidare där. Ändå då, man åker ner från Investors sida och hämtar labbutrustning i Kina hur som helst. Man träffar vice inrikesministern lite happ som hipp och, och så vidare. Och den här Kina, kinesiska eller svenska ambassadören i Kina, hon har ju klivit lite på ömma tår här och var och det blev ju inte bra. Men hon blev ju friad i alla fall sen, så det var inte, ja i alla fall. Det gick inte att köra hur mycket som helst. Men eh, uppenbart är att eh, Investor har samrör med den kinesiska djupa staten i det här. Och det kommer fram belägg på det i en allt stridare ström nu. Men då gäller det också att värdera de här, eller den här informationen man får till sig. Därför att det är ju självklart att våra medier inte förmedlar informationen på det sättet som den borde läsas utifrån förekomsten av den djupa staten som entitet. Och Det blir ju liksom det om, lite av det omvända hela tiden. Och Vad som händer i USA nu när man åtalar de här kineserna då, det är att man måste, ju, man måste hålla det i termer av att det är den kinesiska staten och det är det kommunistiska partiet. Det går inte att börja blanda in ytterligare en parameter i den ekvationen. Då blir den för komplex. De är inte där än. Det opinionsbildningsmässiga klimatet är inte tillräckligt. Det går att värja USA och göra den här saken okej okay för amerikanskt vidkommande och fortfarande ha en befolkning som tror att Kina är en homogen entitet som motverkar Amerikas Förenta Stater och sen får man ta det andra efterhand. helt enkelt. Så måste det gå till och så spelar man ut det här spelet just nu. När vi kommer ja, till eh, det här Homeland Security Committee och eh, ja, de pysslar ju med man, man hör liksom Homeland Security. Ja, det är sånt. De har måste ha någonting med valfusk att göra så också. Och så är det ju. Och nu börjar de här förhören då. Och de konstaterar en massa saker. Och i och med att de konstaterar en massa saker och de här konstaterandena kommer ut. Kommer till allmänheten till känn källa, eller känna. Då då verkar det ju jättekonstigt att bete sig som Wolfgang Hansson föreslår. Att bara alltså, ge upp. Vadå ge upp? Vi är utsatta för det grövsta valfusket planet, i planetens historia, under planetens historia. Och bara lägga sig ner då. Nej men då köper vi det. Ja, men, då kan man väl tänka sig så här. Men är det kanske möjligt då att det här har försiggått tidigare? Skulle det kunna vara så att det rent av har kommit i Sverige? Kan det helt uteslutas? Och då är frågan, när man som Svenska Dagbladet skriver så här, att då har man inte ens förtroende för ett valresultat. Men det borde väl stå så här, Gud ske pris, har vi äntligen fått ett anslag till att befolkningen ska börja förstå att de har varit grundlurade under hela sina liv. Men så står det ju inte. Det finns ägardirektiv som reglerar vad som ska stå och inte stå. Så är det. Och Att tro någonstans att det här skulle bättra på sig, det är att göra sig själv en otjänst. Vad som är bra dock i de här sammanhangen, det är ju att härska genom söndring som metod för styrning fungerar åt båda håll. Och det är inte utan att man, man kan misstänka då att Alexandra Ocasio-Cortez tycker att man ska slopa Chuck Schumer och Nancy Pelosi. och eh, Man kan säga mycket om Alexandra eller Alexandria. Man kan säga många saker, men en sak som man inte bör säga det är att eh, hon är dålig på uppvigla. Det är hon inte. Hon kan verkligen ställa till bråk. Det kan hon göra. Hon väcker känslor. Hon kan ställa till bråk och det gör hon med den äran. Det är, blir allt svårare att tro att hon inte är där av den anledningen helt enkelt. Sett till den historia hon har nu under de senaste fyra åren. Det är svårt att tro att det här är på något annat sätt. Och Nancy Pelosi är ju som hon är och hennes man har stora intressen i Dominion-röstsystemet. till exempel. Det kanske inte är jättebra i det här läget och eh, vi kommer snart till att det är faktiskt fler som också har intressen i det här systemet. Och eh, ja, de är inte ens nära svenskar. De är svenskar, särskilt en just nu i det här läget i alla fall. Och det är klockrent naturligtvis. Vi eh, litar väl på att Alexandria där lyckas med att ställa till det lite mer. Och i samband med att den här korruptionen kommer att exponeras i en allt större omfattning så kommer naturligtvis det bli allt svårare i takt med att den inre konfliktsituationen eskalerar. Det som vi har sagt från början att det är frågan om vad fan som blir kvar av det där partiet egentligen. Det vi har så säga, inte gjort eller bedömt riktigt så att, att själva så att säga, processen eller den processrättsliga grunden om säga, för val, valet då skulle vara så in i helvete infekterat. Men självklart är det ju det liksom. De har ju inte missat någonting. Och, och aldrig, det kan man säga så här att om de nu missade det förra valet när Donald Trump blev president då borde vi ju liksom ha... Klatt, ja, det tror fan att de krattar sen för att den gör de inte om alltså. Nu, och då var ju ändå vid det tillfället, då fanns det ju, om det var Nancy Pelosis dotter som var elektor då. då. Men, men så lätta grejer har inte... Nu, nu är det nog, de har dragit det så långt de kan och för att göra säkert eller som Joe Biden säger, så vi har världens största valfuskorganisation med oss. Det är ju en, ett rätt så att säga magstarkt uttalande, får man ju ändå anse. Och eh, vi tror någonstans i det här också att det kommer att bli väldigt, väldigt mycket annorlunda inom de närmsta dygnen, eller det här dygnet som kommer nu. Och vi märker redan att eh, under gårdagskvällen så gick då eh, YouTube och Facebook, tror jag var, som gick ut och sa att man skulle återgå till de algoritmer som man hade innan valet. Det vill säga man skulle inte förespråka MSM, alltså mainstream-medias nyhetsrapportering. Och det kan man väl också tänka sig så, som så att ja, men nu är ju valet klart så det finns väl ingen idé att hålla på med någon censur. Nu har han ju vunnit slutligen igen. Och eh, ja, det blir ju inte så där svinmycket bättre av att Facebook blir stämda och så att det här Amistad-projektet då kommer med sin rapport. Som handlar då om brott mot vallagarna och så att det handlar i rätt juridisk folla då istället. Och det är ju allt ifrån att man med de här poströsterna då, de ska då registreras inför en notarie i vanliga fall. Då har man ju inte gjort det, liksom. det är bara ett exempel. Då, då har man istället slängt de här i en låda vilket då innebär att, och så har man kört dit de där lådorna sen då på något vis. Och det innebär att det är ingen som har koll på vad som är i de där lådorna eller inte. Och att de här får befinna sig en annan exempel är att de här, alltså här kontrollkontrollanterna- då ska få befinna sig på plats för det här. Alltså så här valprocessen och röstförfarandet. Det i sin tur har man då förvrängt genom att de här får stå på 200 meters håll eller motsvarande då och inte kan se någonting. Och de är ju på plats i, i någon mening. Och, men lagstiftarens mening, egentliga mening i det här det var ju knappast att de skulle befinna sig på planeten bara samtidigt. Det var väl kanske så att själva processen var vad som skulle övervakas av de här valkontrollanterna. Men så blev det alltså inte. Och så vidare. Det finns en rad olika sådana här grejer. Det är enorma historier det här juridiskt sett och många av dem förefaller ha varit förberedda väldigt länge och det är naturligtvis så att om Donald Trump skrev exekutivorden, den här stora då, 2018 i november och ja, åtminstone så långt in. Ja, den tog ju en stund att författa med all sannolikhet så det var väl även en stund tidigare och dessutom dess skrev han exekutivorder angående valet redan 2017, typ det första han gjorde egentligen. Det innebär ju att det här har ju varit förberett hela tiden och medvetenheten om de här valoegentligheterna, -ogentl -og de har också förelegat hela tiden. Och ja, att den här säkerhets-cyber security-gubben då gör som man gör, det är naturligtvis han är spelad och man visste att han var dålig. Rakt av, helt enkelt. Chris Krebs. Det var aldrig något annat. Så. Och eh, det här fick gå till de, till elektorerna hade gjort sitt och där visste man också att det skulle bli problem med till exempel Mitch McConnell och så vidare. Och eh, medveten om de här Fusksituationerna så väljer, de en, väl, väljer han ändå tillsammans med flera andra guvernörer och så vidare. Som är republikaner och det gäller ju naturligtvis så städigt det, liksom det är samma lika som gäller moraliskt för båda. Det har ingen betydelse, det är lagstiftningen som gäller i de här sammanhangen. Och här är de medvetna om att det har föreläget, ja brott mot de här vallagarna. Så väljer de ändå att göra som de gör. Och Det måste man så att säga stämma i bäcken emot och därför måste det bli som det blir här nu. Och eh, Vi har även en massa reguljära förband som rör sig runt USA numera. Och då kan man säga så här att de är till för att hålla ordning på marken på hemmaplan. Sammanfattningsvis, det är inte så... Att de är där för det ska bli någon kinesisk invasion. <laughs> för återigen börjar <laughs> naturligtvis cirkulera rykten om att Kina ska invadera USA. Och jag vet inte vad man ska kalla den typen av förutsägelser. Eller jag vet inte. men alltså, ja, Det är så dumt så det liknar ingenting whatsoever skulle det vara någonting skulle det vara reguljära förband, kinesiska förband, som kom och hämtade kineser som finns på en lista. Möjligen, för det är ju rätt många att transportera hem, två miljoner. Eller hur många det nu var i USA, det var inte två miljoner i USA, men det var ju många i alla fall. Mm, det kan man ju tänka sig möjligen. Och eh, i övrigt då så att säga att eh, göra då så att säga ett invasionsföretag mot en kontinent på det sättet. Logistiken, alltså underhållstjänsten för den militära operationen. Ah, det måste, folk måste fundera över vad egentligen de säger för någonting. Och hur, är det verkligen riktigt rimligt det där? Det är faktiskt så. Det där är ungefär som vi pratade om det här i förrgår med den här Gatling som man menar de de ska hela hämta Sörrar och eh, ja, den käkar ju rätt mycket ammunition kan man säga. Och om du släpar på de där tonnen till fot så det kan ju bli lite jobbigt på sikt och så mm. Och dessutom är det ju inte så helt fördelaktigt för datorer att bli med 12,5 mm KSP då, med pansarbrytande och så vidare. Det är, är inte säkert att hårddiskarna håller för det faktiskt. De kan bli repiga av det. Och... Eh, Någonstans då i det i sin tur så kommer vi tillbaka till det här att man kan inte bara saklöst köpa allting som de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna pumpar ut och att de i sin tur du talar om vikten av en fri och oberoende press. Alltså de kommer aldrig erkänna öppet att de är var de är. Det, och det är dags att... Nu måste man börja läsa vad är det egentligen för signalvärde som i det här, i den information som den här individen sänder ut. Det är här någonstans vi måste börja få människor att... Men vad är det den där säger egentligen? Tar vi de här grejerna som ligger i, eller ur parallella perspektiv och i sekvenser så här, då det verkar ju jättekonstigt. Det verkar precis som man säger tvärtom i förhållande till hur det förhåller sig i verkligheten. Jag menar, det är väl ingen i världen som säger att om man går tillbaka till 30-talet och så att säga statens informationsstyrelse och gröna och grå lappar och sådana här grejer. Och sen kommer ju då det här, det är ju det som är censurbyrån då. Och, och det hette ju redan då också så statens desinformationsstyrelse i folkmund innan folk blev så rädda för och det här, De var, ju, de var faktiskt lite frejdigare fast de var utsatta för hårdare förtryck. Och så rent ja, fysiskt i den meningen att det fanns inte lika mycket mat och det var inte lika, så att säga, cozy eller ombonat i samhället på det viset. Men efterhand som det blev mer ombonat så blev folk bara räddare. Också. De var lika lata i och för sig. Då, men det, kraven var större tidigare och därför blev det sämre med tiden i det här. De blev ännu räddare. Alla var med för att få. Som när jag skulle komma till det när jag jag gick med i socialdemokratin. Jag sa det vid något tidigt möte. Det här var en konstig sammanslutning här. Här verkar det som att alla är med för att få. Ingen är med för att ge. Alla tittar på varandra som tittar på mig och så arga ut. Ja, men men, det, det är i alla fall. Ja, Jag glömde det, säga det i alla fall. Hur som helst. Eh, ja, vi fick, eller har fått hittills typ 900 reaktioner på ett, en bild på Tengil. Det får man ju säga är ett visst engagemang i det här sammanhanget. Vi eh, går som sagt som ett tåg. Dels det här tåget är dock organiskt i driften och det är det som gör det hela så bra faktiskt. Det är jätteroligt att se att ni är så duktiga och blir så duktiga hela tiden och tar steg. Faktiskt. Och jag tror att vi ligger jättebra till för att reda ut det här på ett jättebra sätt. Oavsett vad de håller på och flaggar om. Och Facebook kommer förmodligen inte att stängas ner. Och inte Youtube heller. Och inte strömmen heller då i så fall. Eller också lyckas de med strömmen, men det verkar helt otroligt nu. Faktiskt, så länge servrarna står kvar här. Den har ju de liksom gisslan på insidan som de inte skulle vilja ha just nu. Jag menar, om Pentagons information skulle råka ligga här. Och då stänger de av strömmen. Jaha? Det är ju faktiskt inte något bra alls då. Även om de upprätthåller via speciella kraftstationer och de linjesträckningar som finns lyckas upprätthålla då strömförsörjningen i en viss mån eller så. Så det kommer ju ändå för lokalbefolkningen kommer ju inte tycka att det ser jättekul ut om det lyser på kraftstationen eller på transformatoranläggningen. Och, och det finns ju några stycken sådana nu som är byggda och de är ju av mer avancerad kaliber med ja, dubbla staket och, och så vidare. Då. Det ser ut som riktiga, med riktiga sådana här fånglägerlampor och alltihopa och De där är rätt dyra också, men folk kommer ju ändå undersöka saken hur det här kommer sig då. Varför den där har så mycket, den har uppenbarligen ström här. Ja, men vi som bor 10 meter eller 100 meter eller någon kilometer därifrån, vi har inte ström. Det kommer bli knöligt värre alltså. Det är helt säkert, inte bara bombis. Det är helt säkert. Ja, och eh, när Zuckerberg blir då, så att säga, insläpad i det här med att han har hållit på med mörka pengar och kört runt det här i olika bolag och stiftelser och fonder för att dölja spåren. Då kan man väl tänka sig att han, och det här gäller ju alltså valinterferenser och påverka val, otillbörlig valpåverkan och så att säga brott mot vallagarna, då kommer ju Zuckerberg i en situation då han samarbetsvilja kommer att öka dramatiskt när det här upptäckts. Det är helt 100% säkert också. Vad som sitter i andra änden på den, det är ju då militärdomstolar och tribunaler. Och där är så att säga den nedre delen av straffskalan lite reducerad. De antalet ringa penningböter är begränsat. Starkt begränsat skulle man kunna säga. Däremot är andra änden rätt otrevlig. Och det tror jag Sackerberg har klart för sig. Och naturligtvis, de här internetjättarna, de är inte mer uppkäftiga än så. När det väl kommer till. Det går liksom inte att tvinga någon att kriga på. Med det alternativet i andra ändan. Jo, men vi har en militärdomstol här för dig, ser du. Vi ska se vad vi kan få ihop. <laughs> Vi gör vårt bästa. Ja, nej men det tror jag inte. Jag tror inte han är mannen som ställer sig upp och jag faller med saken. Det har jag svårt att tänka mig, helt enkelt. Och det här vet Donald Trump helt säkert. Det är alltså brott mot vallagar och det finns ingenting som kallas valfusk, så ska bli klart för oss. i det här, Utan det är, det är i, i juridisk mening så är det ju någon form av lag som har någon har förbrutit sig mot, med sitt beteende. Och det här kommer Zuckerberg inte att kunna hålla emot, helt säkert. Nikki Haley, en gammal favorit. Och ja, vi sa ju alltid att hon är, ja det ska vi inte säga så här, men vi säger så här istället. Vi tyckte ju i början att, hur i helvete får man tag i sån där liksom? Ja, det, Ja, tog han henne från dårhuset eller vad hur, var hon på sådär för liksom? Ja, och, och sen blev vi bara mer och mer förbannade. men, men helvete, så, en dag så trillar ju tioöringen ner. Det tog inte så lång tid men alltså, det, ja, men första reaktionen var ju, vad fan! Ja Men eh, hon sköt ju så långt över trädtopparna så det liknade ingenting i alla sammanhang. Och eh, nu är hon i farten igen då. Det finns en hel skock med sådana där som så man undrar hur det är egentligen... Ja, ja. ja. Men eh, hon tycker i alla fall att Joe Biden han, han måste bara behålla tre kritiska områden av Trumps utrikespolitik. Och eh, det kan man väl säga är ganska bra. då. då. Det är väl eh, ja, katastrofalt om han missar de här områdena, tycker Nikki Haley. Och det är då... Kan man säga då, när ekonomin så fattar vi ju nästan alla här nu att det handlar rätt mycket om Kina eftersom det är så att säga världens produktionsmotor. Så Kina är ett av de områdena som Nikki Haley tycker att det måste man så att säga hålla intresset och fokuset på. Och det är ju sant, men man måste ju samtidigt bryta den djupa statens kanaler mellan USA och Kina i den meningen. Och, men då är det ju tursamt som sagt att man får sådana här lister på alla spioner. Och vilka företag som har infiltrerats. Man undrar ju på då den här registerhållningsdetaljen då, eller avdelningen på, inne på djupa staten i Peking då, huvudkontoret här. Undrar om de, de är glada där nu? Ja, skämt sidor det var inte så. Men i alla fall, Latinamerika är ju en annan sån region kan vi säga eller kontinent och där kan vi ju säga den är ju enkel att sammanfatta så till vidare att den innehåller ABB, den innehåller Atlas Copco, den innehåller Ericsson som, alltså att säga, primära infrastrukturfaktorer. Faktiskt då. Det är naturligtvis någonting som man måste ha kontroll på och det förstår Nikki Haley också så det, ja. Och så vidare. Och det här är ju någonstans för att göra trovärdigt att det faktiskt finns de som tror att Joe Biden kommer till president. Nikki Haley kan inte tänka med tro på det en enda sekund, även om man så att säga står på den sidan som ska föreställa tro på det, faktiskt. Och så har vi då naturligtvis, ja, hundra år av krig då, Mellanöstern. Och med allt från Sykes-Picot-avtalen, i botten, eller doktrinen, över Balfour-deklarationen till freden i Lausanne och skapandet av Saudiarabien som motor för sunni extremism. Och sedermera efter andra världskriget skapandet av staten Israel som geopolitiskt lås för bromsning av strategiska naturresurser upp från den afrikanska kontinenten till den europeiska landsträckningen. Den där drapan tror jag har sagt förr, helt enkelt. Men det är lika förbannat på så vis det är och det är väl inte sådär svårt kanske. Någonstans i det här så kommer det gå ihop sig i skallen för även de som inte förstår någonting alls. De kommer bli tvungna att acceptera det som faktisk verklighet och då kommer det bli jättetråkigt. Här hemma är det redan jättetråkigt på en del håll. Det är så att eh, bidragsministern, vad det är ju liksom speciellt, vi har en bidragsminister, hur som helst. Han är eh, även då post som minister för internationella frågor. Han hette Peter Eriksson, miljöpartist. Det är samma miljöpartist som härbärgerade eh, en hel skock med sunnisekteristiska extremister och det där tog väl en ände med förskräckelse i och för sig, men eh, som sagt ledningen finns ju, eller har ju funnits kvar till stora delar i alla fall och det i sin tur kan man ju då säga så här, det kopplas ju inte bara till så här, internationella bidrag i den meningen, det, man kan ju säga att det kopplas ju ganska starkt till ja, vår egen bidragsgivning så att säga, men att den i sin tur är koordinerad på så vis att den gärna ska gynna saker som gynnar den djupa staten, det, det är ju liksom ganska viktigt att komma ihåg då. Och eh, när den här bidragsminister Eriksson avgår nu då, så kommer det ju slag i slag andra saker som visar sig då att vi har finansierat IS IS-terrorister i ganska, eller i vart fall inte ringa omfattning. Och, och Det här är ju väldigt pinsamt då, för man får ju inte föra register på de här då. Och vi andra tycker naturligtvis att det är märkligt av Säpa- att de inte har sett det här. Nu är ju, ja, vi har ju till och med ministrar i Irak som har gått på socialbidrag i det här landet. Och lika förbannat så finns det fortfarande människor i Sverige, och de är inte få heller, som faktiskt på allvar tror att det här är någonting som händer utan att det föreligger ett uppsåt. Det är det att de är korkade, lata, lite dumma och så vidare och de här människorna är faktiskt smartare än de här människorna de klagar på. Det är väl lite sådär kanske, haltande åtminstone. Och jag är väl rätt så säker på att det kommer att bli lite förändringar i den meningen, vad det lider här nu. Det är alltså ingen korruptionsexponering alls inte när Eriksson lämnar regeringen. Han tyckte det var ett... Eh, vad sa han? Det är ett lämpligt tillfälle. Det tror fan det. Och det här är ju alltså i samma veva som insatsstyrkan åker alltså ner till Mellanöstern för att hämta en isis Det låter mera som att någon har sagt till, Nå åker någon ner och hämtar isis eller skickar ner insatsstyrkan och ni skriver i tidningarna. Jag menar, det måste rimligtvis vara så här. Insatsstyrkan ringer mer sällan till dagspressen och talar om. Nu ska vi göra så här klockan 12. Vi ska åka till den och den platsen och göra det och det. Nej, så är det inte. Det är nästan helt uteslutet att det är någonting annat än någon som har talat om för den svenska staten att de ska göra det. Det här är gjort för att bilda opinion. Och Det är uppenbarligen ingenting som gynnar det idag rådande systemet. Jag menar alla blir... Vad fan ska vi betala för det nu också? Låt dem vara kvar där nere då, då, om det är så. I någon mån kan man ju säga så här. Ja, Hon ska hem hit och sen ska hon vittna. I så fall. För det är också så att om de talar om att de åker, ja då är de, gör de ju inte det i tysthet i alla fall, det är helt säkert. Då talar de ju om det. Och Det handlar lite grann om det där att vända på tanken hela tiden och det är jätteviktigt nu. De här IS-resenärerna som fick svenska bidrag, de var naturligtvis ja, många och det var satt i system. Naturligtvis och det vill inte svenska befolkningen förstå utan det beror på att egentligen mest beror på att de här människorna som tar de här pengarna, då, bidragen och så här, de är dumma och giriga liksom. Tänker svensken. Mm. Det är ju det. Det är här vi har vårt svenska problem. Det är exakt i den här punkten alltså. att skulda sk Om man... Men du får en miljon. Okej, okay. men enklaste sättet att få en svensk att Tacka nej till en miljon, det är att att alla andra också får den. Ja, Då är den inte värd något. Skuldavskrivning är bra så länge jag får mer skulder avskrivna. Får någon annan mer, då är det dåligt med skuldavskrivning. Mm. Och ja, det är ju lite skrattretande med den svenska avundsjukan i den meningen, men fast det egentligen bara är tragiskt att konstatera att det har blivit så jävla illa. Det är direkt upprörande att det här har skett, säger Thomas Falk som är nationell samordnare för motorganiserad brottslighet på Försäkringskassan. Och eh, att det här skulle kunna ske utan att Försäkringskassan samverkade, det kan man ju bara glömma helt enkelt. Säpo har naturligtvis inte hållit koll på de här kärringarna och gubbarna. Och jag fick inte säga kärringar förresten, förlåt, det var dumt sagt. De här kvinnorna. Och eh, jag är lite macho i botten då, alltså. Måste ni tänka på det. Här? Ja, Nej, det är inte så. Men hur som helst, det, det är helt uppenbart att statsapparaten har medverkat i det här. Och Det här är ju naturligtvis ganska så ja, klart. Vad är, vad är Isis för någonting? Det började och skapades, började de arabiska våren rullade längs nordafrikanska kusten då, bort bortifrån Libyen och bort mot Egypten då. Och där, kunde vi konstatera att ur den här ja, vågen av flyktingar som blev så bildades då ISIS-historien då. Och sen gjorde man operationen mot Syrien och det här är ju någonting naturligtvis. Man, om man följer det här ur så att säga, det perspektivet eller storleken på zoningen, då, då kan vi konstatera att det här är ju faktiskt beräknat. Då ser man vad som händer då med det här, ja, ambassadör Stevens och Benghazi och så vidare och händelserna i de nordafrikanska staterna där, då kan vi liksom inte nästan möjligen, man kan inte missa mönstret. Och ja, det har ingen bild, finns hur mycket pengar man har fått, ISIS-resenärerna och det har naturligtvis inte så här på koll på heller. Och det är också fantastiskt, hur kan man inte ha koll på det när all data sparas och lagras? Hur kan man inte ha koll de, och, och banktransaktionerna, ja de finns ju där. Är det svårt det att titta på kontot hur mycket som har kommit in? Eller fick de kontant? Eller vad menar de? Ja, när vem som helst fattar det. det är ju bara snack. De kan redovisa på öret vilket när alltså. Vem har fått vad? Det är bara dumheter. Eller hur de skickar pengarna menar de? Ja, och, och ju mer alltså man behöver bara titta lite, lite, lite grann så förstår man att det ljugs ju som man... Ja, lite lätt deprimerande kanske. Kan man ju tycka då. Men det är i alla fall som det är nu. Och tio stater stämmer. Google för så att säga samarbete, konspiration med Facebook när, man, när det handlar om online-annonsering. Online och om inte Zuckerberg hade problem med att han håller på med valinterferenser och håller på med skumma pengar för att göra det här så har han att ta i lite grann med de här tio delstaterna. Och det går alltså inte muskla ut finansiellt då, de här delstaterna processmässigt. Annars är det ju svårt att föra krig mot sådana som Facebook, för de har enorma muskler finansiellt. De kommer göra så dryga advokatkostnader så att motparten inte har råd att fortsätta processen. Det är en vanlig taktik även här i det här landet. Och då kan man väl tänka sig att här hemma är det väl inte mycket att ha kvar när bidragsministern går och följaktligen så säger Jimmy Åkesson att det är ställt utom allt tvivel att munskydd Ställt utom allt tvivel alltså. Så säger inte vetenskapen, men han säger det. Ja. Att munskydd kan bidra till att hjälpa smitts smittspridningen. Ja, jo, kan man ju kanske säga, men hålla andan kan ju också göra det. Och så vidare. Det är ju som det är bara. Det är kulissrivningsdags här. Big time. Ikonerna börjar utsättas för tvivelskapande information. Eller tvivelskapande opinionsbildning. Och de får göra det själva för att göra det här etter och Det får vi se mer exempel på i vad som kommer alldeles, alldeles säkert. Och eh, de här historierna med eller Pretty patell, alltså, det är det som man får ju... Ja, det får ju liksom Busch och Annie Lööf med man får inte begå brott eller ja i Sverige och sådana här grejer. Om man, då blir man kriminell eller hur hon drog till det där. Ja, i alla fall. Men du vet, Pretty patell, hon har alltid varit... Hon, hon blev alltså avstängd för att ha haft... Möten innan Benjamin Netanyahu tyckte att ljuva staten var kanske inte så bra längre för hans del. Ja, när de började gola ner honom för det här med ubåtarna och med BESEC. Då var det inte de så bra. Men innan det då hade alltså Britter Patel hemliga möten med Benjamin Netanyahu. Alltså som minister, engelsk minister alltså höll på och fifflade och det där fick hon avgå för. Det är alltså en riktig sån som man inte riktigt begriper hur det kommer sig att hon kommer tillbaka. Men att hon kommer tillbaka det beror alltså på hennes fördjupningar i Indien. Ja, och de har fortfarande väldigt stor betydelse för Storbritannien. Och jag antar att eftersom det här kommer ut nu så har det inte lika stor betydelse som det har haft. Utan nu är Pritty Patel på väg ut ur det här och hon skriver helt enkelt att nu ska vi gola ner varandra i England här. Alltså, om någon pratar om covid och coronavirusregler alltså, och lagar och sådana här grejer, då, då, ska jag, då ska man känna ett ansvar för att informera polisen om det. Ja, ja. Dagen innan hade vi kanske lite fräckt eller elakt sagt så här att ja, det kommer väl inte någon dröja så länge då innan vi får någon uppmaning att vi ska börja gola ner varandra allt som går här också, så det blir riktigt misstroende här också mellan människor. Och det kan man säga så här, när det börjar bli misstroende mellan människor, när människor inte strävar efter att belysa verkligheten, ja men då är befolkningen illa ute. Och enda sättet att komma i någon form av samförstånd eller samförståelse det är ju att, försöka, att båda parter försöker hålla sig till verkligheten. Det är ju bara det. Och det gäller ju att, så att säga, låta det bättre argumentet var le, verka ledande i den meningen då. Och eh, jag tror inte att eh, Priti Batel tror att hon ska få sitta kvar efter det där särskilt länge? Det är påskruvat så det räcker med andra ord nu. Det där hade hon aldrig sagt frivilligt. Det finns inte en möjlighet liksom. Det hade inte ens en svensk politiker gjort. Och ja, det är hela julhelgen kommer ju nu här rullande och det blir en jul att minnas. Det är alldeles säkert. Vi kan se att Tom Cruise hamnar i blåsväder. Det glädjer mig som inte är särskilt road av honom. Och eh, framför så vet jag att folk som känner honom inte tycker det där var något roligt och jag undrar om den julen. Helt enkelt. Och när vår svenska kung kommer ut och eh, säger att, ja, vi har misslyckats. Då kan man väl säga i alla fall att då är det tydligt att ikoner är ute för att såga sönder förtroendet för sig själva. Det, det kungen säger då att, eller Vårt Majestät säger, det är väl att ja, vi har misslyckats med det här, då måste vi slå på en fullkomlig isolering. Ja, det kan man ju tycka skulle gå hem, bland den, i alla fall i den delen av befolkningen som tror på covidiotin. Det kan man väl tänka sig, men att kungen säger det och så vidare, det gör ju inte det. Det blir, lite, det blir lite tveksamt då istället, för han är ju liksom inte... Hans främsta varumärke är inte hans analytiska förmåga, kan vi ju säga. Det är ju alla rätt eniga om. Till och med de som är riktiga monarkister är ju faktiskt eniga om det. Och det kommer ju också få sina konsekvenser naturligtvis. Han skjuter ut sig duktiga tag i och med det här. Och dessutom lyckas han med konstigt att skjuta ut covid-19 också. Det finns liksom ingen som tar kungen på allvar i något som helst allvarligt sammanhang. Ju Mindre han pratar, desto bättre upplever den svenska befolkningen att det faktiskt är. Och en inte betydande del av den svenska befolkningen som är monarkist, de har i alla fall tagit ett steg och sagt så här, att, eller säger så här att ja, det är väl dags att han går i pension. Nu kan väl Victoria ta över. Och det är ju inte för att han är, så att säga, en stark ledarpersonlighet på det viset. Och ja, man får Återigen, läsa signalvärdet ordentligt. Och så kommer vi då till de här lite tråkiga grejerna för, eller vad man ska säga, det behöver man väl inte kanske se det som, med de här valhistorierna och valföretagen i USA. Det är som det är med det här. och eh, Militära sammanhang och underrättelsetjänster är vad de är. Det är den starka delen. Det är inte religioner och det är inte mystiska sekter eller ja, ordenssällskap och sådana här grejer som gäller. De har ingen chans mot, ja, så att säga, det råa våldet. Det råa militära reguljära våldet och så. och Dessutom är det så, så att upp, som uppbackning på det råa reguljära militära våldet så finns underrättelsetjänsterna. Mot de entiteterna så händer ingenting i det här. Det måste tas inifrån. Punkt slut. Och, eh, vi kan väl säga så här att för fyra år sedan så rapporterades att David Petraeus det är en amerikansk general då, och eh, Carl Bildt, i, då gällde NATO då, och Carl Bildt han sitter då i det här Atlantic Council och lite olika tankesmedier för NATO tillsammans med en herr Wallenberg. Ovanligt namn i de här sammanhangen. De gav då ja, krypterad alltså till George Soros. Och eh, i Belgrad då, Serbien. Det är väl eh, vad det är. Helt enkelt för att rigga valfusk där då. då. Det är samma George Soros som figurerar i dagens sammanhang. Det är samma bolag och att Carl Bildt sitter med i de här sammanhangen. Det är ju liksom ingen nyhet då, utan det är väl snarare ett tecken på att man nu från amerikansk sida börjar peka in det här helt öppet. Att det här sker i princip samtidigt som det här Alltså, Sweden kommer upp där Biden-familjen har hyrt lokaler. Det är väl vad det är helt enkelt. Det går inte att missta sig på de här grejerna. Att Joe Biden är inblandad i de här historierna i Balkan med Carl Bildt. Det är också uppenbart. Kopplingen däremellan är solklar. Det är svårt att tro att det här är bara en tillfällighet. Att ingen känner varann efter att ha stött på varann i decennier i olika sammanhang. Och Man får alltså inte tro att det är George Soros som bestämmer någonting här. Det är inte därför Daniel Sachs sitter i styrelsen för Open Society Global tillsammans med Lord Maloch Brown. Det är inte svårare än så. Här hemma blir det då ännu igen då tar vi det en gång till bara för det, att det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt att vi har då en fri och oberoende journalistik. Och när, man börjar, när journalister börjar skriva det själva, som sagt, varför känner de ett behov av att förmedla en opinionsbildningsmässig information som ser ut på det viset? Hur kommer det sig att Alltså, kan det på, med någon enda rimlig förklaring vara på annat vis att de känner dåligt samvete? Och märker att verkligheten håller på att komma ikapp dem? Nej, det kan det inte. Det är inte ens så att de faktiskt är bara nyttiga idioter. Någonstans i det här har de sett någonting som har fått dem att reagera för att sätta sig och skriva något sånt. Det är bara så. De är inte bättre helt enkelt. Man vill gärna tro att de är lite snällare. Men man gör sig bara en otjänst om man så att säga, tror att de här människorna är egentligen rätt välmenande. Det är inte sant. När det gäller Carl Bildt så är han känd för sitt vidlyftiga umgänge i så att säga, moraliskt tvivlaktiga sammanhang. Man kan väl säga att Navalny är väl en sån tvivelaktig typ. Han ser numera ut som en tjackpundare på steroider. Och, eh, Navalny är inte viktigt, viktig nog att förgifta, säger Vladimir Putin på en presskonferens. Och så är det ju. Det har vi sagt hela tiden. Alltså, att alltså. Det vore det dummaste man kunde göra ur ett opinionsbildningsperspektiv. Jag ska så korkat liksom? Det finns ju inte på en karta. Och den typen av människor som ägnar sig åt den typen av verksamhet som professionell försörjning, de är lite mer sofistikerade och lite mer så här precisa i sin yrkesutövning än vad som det här görs gällande bara. Det är helt säkert. Och vi tog ju upp det om när han pekade ut då ja, en så här specifik mängd individer och Kreml då, allra särskilt. Och det är helt enkelt inte så mycket att säga. Att Navalny samarbetar med Carl Bildt och George Soros som numera är fastställd att jag håller på med den här röstfuskningsutrustningen. Det är ju bara vad det är. Även om de byter mössor och såna här grejer det är i olika sammanhang så är det fortfarande samma människor. Det är ingenting annat. Och de vet att det sitter ihop och därför håller de på som de gör. Fast de säger att det sitter inte ihop och vi håller inte på som vi gör. Då vet vi ju det då, då. Helt säkert. När det kommer till Estonia så är det då återigen den här frågan om militärmaterial. Det där är lustigt nu när det kommer i expresser. Man säger att man har skaffat sig ett vittne som såg då militära fordon. Och det verkar ju helt otroligt att man har gjort så taffligt från utredningens sida. Och det måste ju finnas massor med vittnen som är villiga att kliva fram då. Dessutom måste de här finnas registrerade på något sätt någonstans. Och som inte är ombord på Estonia alltså. Givetvis. Men eh, oavsett det då så. Man gav ju utredningsdirektiv till Hirschfeldt då. Och Hirschfeldt är ju en mycket seriös människa och det ser vi fram emot när han ska ställas inför verklighetens ljus. Det tycker vi ska bli jätteroligt. Hur som helst, han skulle fastställa om det förekom militära transporter av militär materiel. Det lämnade ju de här bilarna som transporterade militär materiel, då lämnade ju de utanför frågeställningen då så att säga, för de var ju civila bilar. Ja, märkta Eriksson då. Och precis som han, tullverksgubben, säger, det, generaldirektören. Men Hirschfeldt kunde ju alltså besvara den här frågeställningen med ett entydigt nej och han behövde inte ens ljuga. Och det är ju så utredningsdirektiv fungerar. Man, som man ropar får man svar alltså. Och det här är ju inte så folk vana vid alls. Och det är sånt man måste så att säga tänka till på i de här sammanhangen. Att det nu kommer vittnen som börjar prata om militära fordon. Det är ju snarast ett tecken på att man inte vill ha upp att det faktiskt fanns civila fordon som transporterar militär militärmaterial. Mm. Och som jag sagt tidigare, det är så, ett, jättelustigt med kryptografer, det hamnas, hamnar enigmamaskiner på sjöbotten och så vidare. Och eh, att vi inte skulle ha avlyssnat precis allting. Det vill säga även rysk telekommunikation och ha korrumperat de ryska utrustningarna. Och när muren föll så hade det sett illa ut om den korrumperade utrustningen hade kommit hem. Det tror vi. Helt säkert tror vi på det. Faktiskt. Och den måste alltså bort. Helt enkelt. Och det hade ju sett, sett jätteförargligt ut om då det kalla kriget hade bara varit en stor teater. Det hade ju inte sett så seriöst ut alls. Helt enkelt. Med, med grisbukter och allt vad det, det var. det hade sett, eller kommer se lite tokigt ut. Men vi ska i alla fall inte underskatta den möjligheten. Som sagt, vi bröt de ryska kryptorna genom att använda papper och penna. Och så vidare. Och nej, det, var, det berodde på att det, Just det, det var förlåt, nej, Det var rysk kryptologis största misstag genom världshistorien. Eller kryptologins största misstag genom världshistorien. Man använde alltså eh, kryptoblanketter och då hann man då såhär, istället för att byta då nummerserier på de här eller byta. Så hade man kört flera stycken på rad istället då gick det att mönster i det här då. Och det var ju den här Burling som sedde att bli professor i USA. Som gjorde det här också då och Arne Burling. Och eh, ja. Det är naturligtvis mycket lättare att bryta krypton om man har maskinerna. Det är ju så det är. Återigen alltså. Det andra blir lite att springa över ån efter vatten. Och det var väl ändå så att eh, när det gällde kryptograf så var det väl så att Hagelin hade kopplingar till Ryssland ändå i det här. Och han lär ju inte vara dummare än att han kunde använda dem åtminstone då. Mm. Och dessutom så kan det inte ha varit så där våldsamt svårt att, så att säga, komma den kommunikationsmässiga vägen med avseende på vilka som låg bakom den ryska revolutionen. Det kan inte vara varit någon exakt omöjlighet att arrangera. Jag menar, det gick ju trots allt att arrangera hela revolutionen. Det gick ju bra. Och Lenin åkte ju trots allt över Sverige. Det ska man inte glömma bort. Och jag tror vi har gått igenom det här på en föreläsning. Att kopplingarna till den där verksamheten och vad Mannerheim och det här gänget höll på med. Jag tror att, ja, det säger mig rätt mycket. Men de kände inte varandra som vi brukar säga. Nej, nej, okej, okay, det lär visa sig i alla fall. Och eh, vi tror nog att de kände varandra lite grann, inklusive Hagelin faktiskt och de delar av Hagelins familj som fanns kvar i Ryssland speciellt. Det är så att Huawei i de här sammanhangen tänker då lansera gratis system. Och då kan man väl säga så här, ja det kanske behövs då om det är något annat, så att säga, någon annan stor aktör på, eller inom det segmentet som snart kommer att, så att säga, få en annan styrning. Helt enkelt. Och Det kan vi säga först och sist med amerikanska utrikesdepartementet med full insyn i all Eriksons verksamhet. Och de kommer naturligtvis ta professionell hjälp av NSA. och Det är inte den delen av NSA som det har varit. Inte Keith Alexander-typerna och inte Ingvar Åkesson-typerna heller i det här sammanhanget. Ja, på svensk sida är det naturligtvis en hel del sånt, men, men inte från amerikansk sida. De kommer naturligtvis utnyttja det här fullt ut och de kommer göra det enligt de presidentordrar som finns. Och de har ju senast haft, ja, sen 2018 på sig. Och när då amerikanska justitiedepartementet lägger rabarber på Ericsson ett år, eller 364 dagar senare, så är det inte så att alla i USA är helt oförberedda på den här saken. Det är inte det. Det är helt säkert att det är förberett exakt i sekvenser, alltså längs en tidsaxel på det sätt som det har skett. Det är helt säkert. När man ska titta på det här spektaklet då och röstfuskhistorien så är det ju stort nätverk naturligtvis och de här finns ju uppe och det är inget svårt att hitta. Open Society Foundation där och, och kopplingarna in. Det är inget svårt att hitta de här bolagen som innehåller Malcolm Brown och, och de här kineserna som är då Chen och så vidare som är det så att stora figurer i den kinesiska djupa staten. Och det här sitter ju ihop i ett kluster då. Och man kan säga att eh, när den här i funktionen försvann eller på nätet eller i hemsidan så det hade ju varit helt omöjligt att göra allt det här nu. De här sista, ja oh, vad ska jag säga, 5-6 åren hade tagit tvärnit redan då. Om maktfunktionen hade funnits kvar på nätet i den meningen. Och eh, det här är ju någonting som, ja det går igen överallt såklart, men på grund av då transparensen som skapas genom informationsflödesriktningen nu på horisontalplanet, så det står inte. Det lyfter inte. Det kan inte flyga. Det faller bara ihop. Mer och mer och mer och mer. Det är tacksamt. Och i, ja, när Carl Bildt kommer in på den geopolitiska scenen, i den meningen att han håller på att mickla med Soros som valfusk i dominion slutet sammanhang, liksom. Ja, det är inte mycket kvar i alla fall. Det är helt säkert. Helt bombis. Och eh, som vi sa, Mammar Gaddafi, han gnölar om Schweiz. Eller gnölade om Schweiz. Och eh, i Schweiz finns till exempel UBS. UBS, UBS Warburg. Det är samma warburg som satt här i svenska riksdagen då runt 1905, som jag gått igenom på föreläsningen. Det är som samma gäng. UBS och samma. Det var, var, var varborbanken sen, eller tidigare var det var för att börja. Och med allt vad det innebär i Stadsoffentliga utredningen 1999, 20 sedan 194 till 197 för de som orkar sätta sig in i det. Och det borde ni ha gjort redan och jag antar att ni så att säga, vet vad jag pratar om när jag talar om de sakerna. Och eh, ja, det finns enorma sådana här kopplingar i Schweiz också. Och då kan man väl eh, tänka sig så här att de här stora kopplingarna när det gäller då det här valbedrägeriet i, i nu i USA då, så det är kopplingarna till Schweiz. Det är naturligtvis någonting som styrs av någonting och att Basel och, och Bank of International Settlements ligger i Schweiz. Det är heller inga tillfälligheter och att vi har stark bankrepresentation där av SEBs förre ordförande eller förre chef Annika Falkengren. Det är ju liksom ingen världsnyhet. Det är bara att googla hennes namn så är det, det vad det är helt enkelt. Det är inte mycket att be för. Vi kan hålla på så här hur länge som helst och vi kommer, nu kommer det bara bli snävare och snävare cirklar i och för sig. Hunter Biden, han Sitter där han sitter och han är ju inte någon kärnfigur i det här naturligtvis. Men han är ju klockren för att bli utsatt för utpressning och han har dessutom gjort precis ett paradexempel på hur man inte ska bete sig för att om man inte vill bli utsatt för utpressning av underrättelsetjänsten. Han har gjort exakt så och det är naturligtvis anmärkningsvärt. Helt säkert. Det är gamla mejl som kommer fram och han önskar Bästa välg eller främsta fem ja tjusigaste välgångarna och lyckönskningarna från hela familjen understruket. Okej. Okay. <laughs> ja, men det gör han i alla fall då. Och eh, det man också kan konstatera då att de, i, i ännu mer ja, så att säga interna mejl så kan man ju konstatera att han är jätteförtjust sin far i alla lägen. Som har räknat pengar ganska länge under deras familjeliv tillsammans. Och gärna eh, helst gynnat sig själv då, jobbar Biden, i det sammanhanget. Och det kan man ju tycka är lite... Ja, offrar man sina barn då så att säga har man väl nästan förverkat sin egen levnadsrätt i någon mening här alltså. För jorden eller mänskligheten måste ju faktiskt gå vidare. Och det kan man ju tycka att det är inte det beteende man borde ha då. Och så kommer vi då till Gårdagen kommer vi tillbaka till, vi börja och eh, ja, John Ratcliffe tycker att nej, men det har varit eh, utländsk valinterferens fastställt härmed. Vi måste koncentrera oss på omfattningen för att kunna lagföra de individer som har varit inblandade i den här saken. Den utredningen kan så att säga anstå. Eller så att säga, den pågår naturligtvis, men svaret på den kan vi inte ge nu. Men så säga, som underlag är det helt säkert att underrättelsetjänstkollektivet anser att det är så här. Och det gör man på teknisk grund då, för man tar inte chansen att göra som man gjorde förra gången, när 17 underrättelsetjänster påstods ha samtyckt till att det var rysk interferens i valet. Helt enkelt. Och man kan väl säga så här att om nu John Ratcliffe säger så, då är det inte läge för då den andra sidan, då, Demokraterna och den djupa staten, att säga så här, men det tror inte vi på. Men vi skulle tro på när ni sa att det var rysk inverkan och utredningen visade sen att det inte var det. Jag tror vi gör en utredning och ser hur det är i så fall. Det finns en tanke med det också alltså. Vi konstaterar ju lite iskallt att även Eriksson och Ikea <hör> har infiltrerats av Kina. Ja, men det är ju bra. Som sagt, den här listan måste vara fantastisk. Fantastisk. Och eh, ja, Ericsson, ABB, Ikea, Autoliv, SKF, Volvo och så vidare. Det är Investoranknutet i alla fall i stora, till stor omfattning. Det är helt säkert. Och ja, naturligtvis då så måste ju det här åtgärdas på ett eller annat vis. Och... Eh, det här kommer plockas ner efterhand nu i en kontrollerad ordning och det kommer inte glädja så många svenskar som håller fast vid sina föreställningar. Det är helt säkert där. Helt, helt, helt säkert. Och eh, det är naturligtvis ganska så tråkigt då när UBS Varborg har olika bedrägerier som till exempel att man har umgåts för mycket med, med Clinton och Obama i de här sammanhangen. Det är ju, Men som sagt, det är samma små kretsar och det är samma typ av grejer. Och man har hjälpt och, UBS Varbo har då hållit på med skattebedrägerier i storskal, storskaligt alltså. Och vi vet ju hur det förhåller sig med de här panama papperna och varför det ser ut som det gör och varför Kanalöarna och skatteparadisen ser ut som de gör och så vidare. Så den här bilden börjar ju bli klar. Det gäller ju bara att komma ihåg att de här, så att förekomsten av de här delarna i betraktelsen hela tiden och väga in dem i det här. Då, då får man ju en fastare bild, av det, eller en fastare, större bild av situation och omfattning. Så det är som vanligt helt enkelt och det är Joe Biden som tar pengarna. Och det är tråkigt att konstatera att det går att gå så långt att man offrar sina barn för pengar. Då har man ju liksom tappat själva poängen med att vara människa någonstans. I det här. Livet har tappat sin mening helt enkelt. Meningen med livet har blivit pengar. Det har blivit lite konstigt då. Och... Ja, som sagt, den här läckan är ju fantastisk. Det hade ju aldrig kunnat hända. Annat än i Sverige. Jo, men ja, men det är därför man kan vara helt säker på att det är vad det är. Om och, och man ska ta en sån här kontrollintresseperspektivbetraktelse då kan vi säga så har vi VAG. Och Där har vi Josef Ackerman som suttit i investor i tusen miljoner år. Vi har Boeing som har ett samarbete med Saab till exempel och samarbetet med Rolls-Royce och Rolls-Royce har fingrarna i, höll på att säga, men där har Investor fingrarna i också. AstraZeneca är inte precis, det behövs ingen kärnforskning för att hitta kopplingarna till Investor där. Då då. Och Så det är Pfizer och Pfizer köpte ju då ett Pharmacia som var svenskt och det här är naturligtvis som vanligt, det är en omvänd historia. Kontrollen i Pfizer från Investors är naturligtvis inte alls obetydlig. Qualcomm sitter ihop med Ericsson så det räcker och blir över. Jolet Packard och Ericsson hade bolag ihop och det finns fortfarande kvar delar av det här och HSBC är hela skitens knarkhandelsbank helt enkelt. Ja, Enda frågan i det där då, då det är väl ja, metodvalet för investerare att utöva makt i de här sammanhangen. Det är liksom inte just mycket svårare än så. Det går inte på något annat sätt och är det så att någon är uppkäftig så får de problem med telefonerna. Punkt slut. Och kraftförsörjningen eller båda delar eller så händer något annat otrevligt på vägen. Så är det bara. Och det här med Lockerbie det är kvar för att stanna och det här kommer leda fram till en jävla massa andra grejer då. då. Och ja, får vi får väl se vilken hastighet det går. Men eh, rätt säkert det är ju att det här blir en jul som ingen kommer att glömma i alla fall. Ur det perspektivet. Det är alldeles, alldeles säkert. Det är faktiskt eh, trist historia. Nu är det konstaterat i en rad olika instanser också att det har förekommit valinterferenser. Brottsligt alltså. I så att säga, civila sammanhang, eller vad säga, vanliga människor. Eller, inte det behöver inte vara så stora juridiska personer som stämmer här och väcker talarna. Utan det, det är vanliga fysiker som gör det också. Det är faktiskt fastställt nu. att det är här ja. Och då är det också lite knip, knepigt. Men hur ska man då förhålla sig till det med den här elektorssituationen? Alltså, det är en sak om, röstar nu i elektorsvalet. Som det är sagt här nu. Och ingen så att säga, låter bli att ge, ge sig då. Så att säga, om en kongressledamot och en senator säger nej, då, blir det, då, då går det vidare steg i det här då. då. Och eh, det, det, i sin, det i sin tur innebär ju då att då, då är ju inte det här valet giltigt då, Men om det här valet skulle få nå sin giltighet, då är det ju några stycken faktiskt som hamnar på fel sida om gränslinjen för brottslig verksamhet. Och det kan man säga så här, det är nog eftertankeskapande på rätt många håll, skulle jag vilja säga. Det är inte så roligt. Och eh, ja, Vladimir Putin tror inte att eh, Donald Trump tänker lägga ner politiken den här veckan eller nästa eller nästa månad eller så inom någon kort tid. Han tänker vara kvar alltså. Helt enkelt säger han det nu. Och, eh, han har halva landet som stöder honom. för skulle Och han har en växande del också. Han har till och med en majoritet, vågar vi påstå. Och det kommer att bli vad det blir. Han har fyllt sin roll, Vladimir Putin, i den här delen. Han har gratulerat Joe Biden, formellt. Kan inte västerländerna då sitta och säga att han är i rygg på Donald Trump. Mm. Så är det. Och Vladimir Putin har ju faktiskt inte med att göra om det har varit valfusk. Så länge han inte är inblandad i sig själv. Men han har ju trots allt gratulerat Joe Biden, så det är som det är. Det här kommer att komma. I en ordning beskrev då Telub, Libyen, Palme, Bofors, Lockerbie, Estonia, kriget mot terrorismen, Schweiz, Gaddafi att det är sekvensiell strategi. De här sekvenserna är avmätta för att passa in i det långsiktiga utvecklingsförlopp som man vet är ovillkorligt. Det finansiella systemet kommer att haverera. Här, genom de här insatserna så har man så att säga fördröjt det förloppet. Hela tiden. I en eller annan mening. Det är samma modesoperandi Hela tiden i alla fall. Det är samma intressen som ligger bakom. Och ja, man hade nog tjänat på att byta helt enkelt. eller något. Jag vet inte, Men det blir fortfarande bara det här har Art of Cloaking. Så det är vad det är. Och eh, USA går ut stenhårt för att eh, ena befolkningen och kämpa. Det är Kina. Vi kämpar mot Kina, alltså det Kina försöker sno USA. Och eh, de har inte någonting att välja på. Här i Sverige har vi ju ikonerna och klinoderna som ska sättas i förruttnelse förtroendemässigt. Och eh, ICA-leverantör för falska intyg sparkas otroligt allvarligt. Ja. Och eh, man ja, det har ingenting att göra med den här geopolitiska utvecklingen, ingen alls då naturligtvis. Och eh, Ja, Den djupa statens det har ingenting med det här att göra heller. Men då är det så här. Då faktiskt eh, kan man googla. Ja, och eh, man behöver bara skriva tre ord. Ikea, avverkning, skog. Det räcker att skriva dem i mellanslag. Då. Ikea, avverkning, skog. Så. Och då hävdar då, då de här Ikea då att, eh, ja. De har bara liksom allmänt lite otur och sådana där grejer. Det är inte så att Ikea har satt det här i system och skövlar skog över hela planeten. Så är det inte alltså. Det är inte... Nej, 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 nej. Även om ni råkar få upp åtta, nio sidor med just den typen av artiklar, att de gör det, så har det ingenting men Den här gången är det däremot så. Ja, ah. Ja, de är, de är inte skyldiga någon gång här alltså. Det är bara det är dumma under, eller underleverantörer den här gången. Alltså. De hade hållit på i 20 år innan i och för sig. Det var ingenting med det heller. Då vet vi ju så att säga det. Och sen blir det ju faktiskt bara värre nu när man, man, ska säga, börja säga, börjar slänga Leif GW Persson under bussen. Det kommer ju bli ett rejält gupp då för bussen. Men det får de ta helt enkelt. För det är ju så att säga en nationalikon när det gäller med att för, ha förtroende för det här svenska arbetarsamhället. Där vem som helst kan bli, göra karriär. Och, även om man råkar vara insyltad i soppan med Carl Persson och Geijeraffären och såna här grejer och fick sparken. Men. Sen kom han väl kanske på att han hade något att pressa på med där. Så fick han komma in i värmen igen kan ju vara så, möjligen. Men eh, hur som helst har väl eh, Leif GW varit då finansguru här. Va? Och det här har väl gått åt helvete med de här olika aktierna som har blandat sig i. Och vi antar att Leif GV behövde de pengarna han fick för att göra det där. Han hade inte så att han sig. Det var inte av girighetsskäl han gjorde det där. Inte alls. Så det kan man väl säga så här, han är ganska omtyckt i Sverige i den meningen. Men i själva verket är det nog ingen som skulle tycka om honom. Så. Det är nog så den bistra sanningen, eller bistra verkligheten ser ut i det här läget. Han är inte det moraliska föredöme han ger uttryck för. Att han mår skit, det säger han ju själv till och med, så det är väl inte någon sådär... Det är ju ingen vågad gissning liksom. Och de här bolagen som han då har så att säga förespråkat i finansieringssammanhang, de har ju tappat oerhörda mängder av sitt värde. Men som sagt, det gjorde inte Leif av omtanke om det allmännas goda. Och väl helt säkert inte. Och det förstår alla som har tänkt på det där en stund. Han gör det där för han är girig alltså. Ja. Ja, ja, då är det ju så. Men eh, samtidigt då, det här pressar ju på bland de här förgrundsfigurerna för den djupa staten i Sverige. Ella Bolin är en sån som inte visar bero på särskilt stort moraliskt föredöme. Hon eh, ja, var på den här kändisfesten nu under den här covid-19-pandemin och, och eh, ja... Det har väl varit så mest hela tiden. Det är vad det är, kort sagt. Det är Stockholmsbyråkratiskt styrt. Så enkelt är det. Och nu tar hon sin Mats ur skolan, hon också. Det är som det är nu. Varken mer eller mindre. Och vi kommer få stå i den skit. Vi inte att spola ur det här badkaret. Så är det. Vi måste hantera det här själva. Men det kommer vi att göra också. Vi ligger ljusår före i det här. När det gäller att se de stora övergripande sammanhangen. Det är ju liksom... Problemet för USA till exempel, det är när de får reda på det här med Carl Bildt och David Petreus. Det är att Carl Bildt, han är liksom inte särskilt... Nä, vad är det för något liksom? Petreus, han är ändå ute. Så det blir inte sådär mycket. Soros så förvisso, men... Det blir lite fel håll. Här är ju, i ett, ur ett polisperspektiv, så är fortfarande Carl Bildt någonting. Även om han inte är det då, men han är det ändå. Ja. Och kopplingarna in till Investor och allt det här, som det här, hur det här sitter ihop. Det är bara vad det är. Och ja, det är bråda tider. Det lackar mot jul. Och vi är tacksamma för att ni följer det här och att ni är era vänner. Prenumerera på Youtube-kanalen, att ni stöder oss med, med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och vi kommer naturligtvis, om det händer någonting sådär superdramatiskt, så kör vi direkt. Jag ska sätta på mig tomteluva också till jul. Det kan ge fan på alltså. Och ja, det kan bli en helt fantastisk jul det här. Och jag tror det blir det. Jag tror det blir det. Det kommer inte vara en fantastisk jul för alla. Det är helt säkert. Men ljuset från verkligheten, det är i alla fall det som gäller till sist. Så är det. Och det kan vi vara trygga i. Och speciellt roligt är det ju att se hur många det är som faktiskt reser sig upp och säger att fan också, det här var inte så bra tänkte jag liksom i lång tid och det visar sig att det var rätt så dåligt. ja, så är det Happens, liksom. Det, det har vi alla gjort helt enkelt. Man har trott och ja... Nej, det är när man har det lite snävare perspektivet alltså. När man tittar i stupröret där, då ser man ju inte så mycket utanför stupröret helt enkelt. Vidgar man vyrna, så att säga, vrider på huvudet lite och ser vad som finns omkring och framförallt börjar man betrakta de här vidare perspektiven. Och djupet också, se hur, vad har hänt egentligen bakåt ur de här olika perspektiven. Hur kan det här ha sammanfallit för att leda in till den punkt där vi befinner oss just idag? Där ligger då själva poängen med allt det här. Det är så vi måste bilda vår befolkning i det här. Och just nu så har vi ju då det här att nu litar inte befolkningen ens på valresultat. Nej. Tack och lov att de inte gör det alltså. Och med det så tackar vi väl för dagens lilla sittning och önskar väl härskapet en lite förgod jul och en trevlig helg.